rekryteringschef på Q-Branch så tycker jag att de här dagarna är enormt viktiga. Och i år verkar det som att vi slår all time high med besökande och sökande. Systemvetardagen är ett forum där vi får chansen att träffa jättemånga talangfulla personer. Det verkar vara ett bra företag, väldigt kamratligt, öppet, ja, intressant. Man kan få utvecklas. Ja, min bild av Q-Branch verkar det vara ett seriöst konsultföretag. Jag vet inte, det är en potentiell arbetsgivare hoppas jag. Vi har ett litet Memroid-spel, ett memory-spel som vi själva har byggt för att locka till oss eventuella rekryteringar. Vissa har kommit med lite designförslag och lite back-end-förslag och då är det så här, ting, det ska vi ha. Det är ju typ det roligaste montern att gå till varje år. Och bara det att ni gör såna här filmer tycker jag är jättekul. Så det är bara bra intryck. Nu ska vi se vad de säger på föreläsningen. Jag tycker det här ska bli väldigt spännande. Jag ser fram emot att höra Q-Branch presentation. Vi fick den första kontakten med Q-Branch för ett år sedan. Vi gick som studenter här på systemet där gick runt, pratade med vissa företag, tyckte båda att Q-Branch verkar som ett riktigt gott företag. Och det vi ska prata lite snabbt om nu är hur vägen kan bli från systemet till Q-Branch. Man måste verka vara en flexibel person som kan se sig själv i väldigt många olika situationer. Och för mig personligen så skulle det passa väldigt bra. Jag tror jag skulle passa bra in i Q-Branch. Q-Branch är inget ställe där någon talar om vad man ska göra. Så att det är viktigt att du själv har drivet. Att du själv vill lära dig och att du själv vet vilket område du vill jobba med. Och fokusera på det. 2014 ser ut att bli jättebra. Det kommer bli ännu bättre än vad det har varit tidigare. Det kommer vara mer glädje. Ha ha ha.